har precis kommit upp på poolen i Rådås. Det var skönt. 26 grader i poolen. Ja. Ni får se poolen om ni vill. Där är privatskeppet. Där är poolen. Visst är det fint? Ja, jättefint, eller hur? Ja, det här är min konstiga brorsa som sitter där. Ja. Och det är jag som är proffset. Det där, han är lite dum i huvudet alltså. Alltså. Ja, det är jag som är proffset. Jag vet inte om ni är dum i huvudet. Ja. Ja, ska ni bara veta det. Hej då!